Se nu. Nu börjar jag få till den här spetsen. Jättesnyggt håller på att bli. Det är en teknik. Nu ska jag visa det så kallade tumgreppet. Då ska man hålla så här. Man trycker med båda tummarna på kniven. Och nu använder jag nästan bara spetsen på knivbladet. Och då täljer man liksom lite mindre. Och det är framförallt bra om man vill tälja liksom här på spetsen. Ser ni hur jag använder båda tummarna? Och liksom fram längs spetsen, längst fram här på kniven. Och den här tekniken är bra att lära sig. Dels så blir man inte så trött i handen. Man blir trött i tummarna istället. Och dels så när man ska göra sådana här snygga spår i täljkniven, då är det bra att kunna göra så här. Ja, det var det. Nu ska jag tälja till den lite jämnare och så har jag fått en spets där. Gud vad bra. Men jag vill ha lite så här snygga spår också. Hur gör man det då? Jo, då kan man göra så här. Att man håller sin bit så här. Och så tar du tumgreppet igen som jag precis visade. Men istället för att tälja så där platt som jag sagt att ni ska tälja, nu ska du vinkla upp nu. Nu ska vi göra ett V-format jack här. Ett spår. Då tar jag båda tummarna och så trycker jag och skär samtidigt. In där. Så. Sen vänder jag på träbiten. Och så gör jag ett jack precis bredvid. Från motsatt håll. Då har jag huggit ner från båda sidor. Och då blir det ett litet jack där. Ser ni? En skåra. Och så fortsätter jag så. Så gör jag skårar runt om. Trycker ner. Vänder håll och trycker från andra sidan. Trycker ner. Trycker från andra sidan. Och för att det här ska gå ganska lätt, så där snabbt som jag gör nu, ja, men då behöver man träna lite på det här med tummarna. Att använda spetsen och trycka med båda tummarna. Och det är lite, kan vara lite knepigt i början. Använd hyvelbänken och sätt fast träbiten. Då har du liksom en extra hand som hjälper dig att hålla fast. Då kan du använda båda händerna här bak och hålla på och trycka och öva. Det är jättebra. Eller täljhästen om den är ledig.